Östersjön är ett av världens mest förorenade hav och det utgör en stor fara för det unika ekosystem som finns där. Hej, jag heter Elin och idag ska jag berätta om de 4 största miljöproblemen i Östersjön. Östersjön är det näst största brackvattenhavet efter Svarta havet och det är unikt på grund av den låga salthalten i vattnet som blir när sötvatten och saltvatten blandas. Detta har gjort att Östersjön har en unik blandning av söt- och saltvattensarter, men också gjort det extra känsligt för miljöförstöring. Så i Östersjön hittar vi både sötvattensarter såsom gädda och abborre som tycker att vattnet är något för salt, och saltvattensarter såsom torsk och flundra som istället tycker att vattnet är aningens för sött. Och eftersom det här är fiskarter som i vanliga fall inte lever tillsammans så gör det hela Östersjöns ekosystem unikt. Anledningen till att salthalten i Östersjön är så pass låg är att det är ett så kallat isolerat hav. Det sitter bara ihop med det öppna havet i Öresund och de danska sunden. Detta gör att vattenomsättningen i Östersjön är långsam och man beräknar att det tar 20-30 år för vattnet att bytas ut. Och på grund då också på att det här är ett isolerat hav och det tar lång tid för vattnet att bytas ut så stannar också miljöförstöringarna kvar i vattnet mycket längre. Ett av de stora problemen i Östersjön är övergödning. Och övergödning är när vattnet får för mycket näring i form av ämnena kväve och fosfor. Och detta kan då leda till algblomning. Och algblomningen är ett överhängande problem över Östersjön. Och vill du veta mer om vad algblomning är och hur det funkar så finns det en video som jag kommer länka här uppe. Ett annat mycket stort hot mot Östersjön och som jag tror att jag har hört mest om är miljögifter. Vi uppmanas att inte äta fet fisk från Östersjön då den bland annat innehåller miljögifterna dioxiner och PCB som också är skadligt för människor. Detta är fettlösliga kemikalier och förs ofta över från en mamma till ett barn via bröstmjölken. Och därför är Livsmedelsverkets rekommendationer att man inte ska äta fet fisk från Östersjön mer än max 2-3 gånger per år om man är barn, ungdom, gravid eller planerar att bli gravid i framtiden. Och som jag nämnde förut, eftersom vattenomsättningen i Östersjön är så långsam så stannar miljögifterna kvar i vattnet väldigt länge. Och på grund av att vattentemperaturen också är ganska låg så bryts gifterna ner väldigt långsamt. Och det här kan göra att ett överskott av gifter ansamlas i sedimentet och i växter och i djur. En del av miljögifterna är direkt giftiga och påverkar växterna och djuren direkt, medan andra har en mer långsiktig inverkan och påverkar arternas fortplantningsförmåga. Miljögifterna i Östersjön tar sig dit på olika sätt, men mycket kommer från jordbrukets konstgödsel och bekämpningsmedel som tar sig ut i Östersjön via diken och vattendrag. Och en del av gifterna kommer från båtbottenfärg som trots att de är godkända och uppfyller alla kriterier ändå släpper ut giftiga ämnen i vattnet. Överfiske i Östersjön är också någonting som skapar problem. Och framförallt är det de större fiskarna som fiskas alldeles för mycket. Överfiske i Östersjön är också ett stort problem och framförallt är det då de stora fiskarna som fiskas alldeles för mycket. Vilket då skapar en obalans i havets ekosystem. För om vi fiskar väldigt mycket rovfisk så kommer det inte finnas så mycket rovfisk kvar som kan äta upp småfiskarna. Och då kommer det istället finnas jättemycket småfisk kvar. Och när det blir så mycket småfisk kommer småfiskarna att äta upp alla djurplankton. Så då finns det väldigt lite djurplankton kvar. Och då ingenting som äter upp alla växtplankton som då blir det jättemånga. Så på det sättet har vårt sätt att fiska sagt hela Östersjöns ekosystem ur spel. Det sättet vi fiskar på idag har också ett stora problem med bifångst. Alltså sånt som fastnar i våra nät fast det inte är det vi vill ha. Det är sånt som fångas oavsiktligt och eftersom det inte var det vi var ute efter också helt i onödan. Den vanligaste bifångsten i fiskenät är sjöfåglar och marina däggdjur. Och för att undvika den så har man använt sig av något som kallas bottentrålning. Men detta är istället stora bifångster utav fisk och skaldjur. Men bottentrålning har också ett annat problem då det jämnar ut bottnarna och förstör levnadsmiljön. Det riskerar att riva upp sedimenten och släppa ut de miljögifter som har lagrats där och på så sätt göra miljöförstöringarna ännu värre. På grund av bottentrålning och algblomning har Östersjön världens största område med döda bottnar till en yta motsvarande ungefär 2 Danmark. Detta är områden där ingenting längre kan leva på botten till
följd av förstörd bottenmiljö och för låg syrehalt. Och syrebristen gör också att sedimenten släpper ut mer fosfor och därmed förvärrar övergödningen. Så varför är då Östersjön hårdare drabbat än övriga havet? Detta har med det unika ekosystemet och den annorlunda miljön att göra. Fiskarna som lever där är anpassade för att leva i antingen sötvatten eller saltvatten. Så bara att bo i det bräckta vattnet är en påfrestning för dem. Och när man sen då lägger på klimatförändringar och miljöförstöringar så påverkar detta ekosystemet mycket hårdare eftersom ekosystemet redan är så tungt belastat sedan innan. Om ni vill veta mer om varför friska hav är viktiga för oss människor så är en video om det här uppe. Annars får ni komma ihåg att gilla videon och prenumerera om du vill lära dig mer om hur vi människor påverkar miljön och vad du kan göra för att leva mer hållbart. Tills nästa gång, ha det bäst!